Då ska vi titta lite grann på hur man kan se våra grupper och lite information om de grupperna. Så om vi går in på vår hemsida www.smgk.se så har vi en flik som heter Boka plats, anmäl dig här. Och här hittar du också våra grupper. Du klickar vidare på Boka plats, anmäl dig här, så kommer du till en extern sida. Vill bara tipsa om den fina informationsknappen när det sen är dags för dig att boka in en plats i en av våra grupper. Så är den här en bra guide, då står den. Och det är bara att följa instruktionerna 1-6 så har du bokat din plats. Men om jag nu är intresserad av att bara se vad vi har för grupper så klickar vi in vidare här. Och då har vi först bokningsinformation som talar om lite allmänt om våra grupper och hur vår indelning åldersmässigt hanteras, och det är via födelseår, så då hittar man det i det här fältet. Med lite vidare information om intresseanmälan och betalning. Scrolla hela vägen ner så klickar vi på det gröna fältet gå vidare. Då kommer vi till våra gruppsidor. Här kan man välja olika kategorier eller födelseår om man vill, men vet man vilken grupp man är ute efter så är det enklast att bara klicka och öppna fälten. Familjegymnastik, då är det 2-4 år. Barngymnastik, 5-6 år. Flick och pojk, då är man från 7 år. Och vuxengrupperna är 16 år och äldre. Men om vi bara tittar och öppnar upp en av flikarna, vi tittar på familjegymnastikfliken, då ser ni att vi har för närvarande 4 stycken familjegrupper. Och följer vi hela vägen från vänster till höger så står det vit. Det betyder träna för glädje i vår förening. FA står för familjegrupp, 2-4 år, den är på lördagar klockan 9-10 i Sankt Per, och det är huvudledare Sofia i den gruppen. Här står det också födelseår, vilket födelseår som avses för just den här gruppen. Och igen då, lördagar 9, Sankt Pers gymnastiksal. Öppning för bokningen hittar du här, 8-8 klockan 9.00. Öppnas den då för allmänheten. Är du medlem sedan tidigare så har du fått ett mejl om när just din förbokningsperiod börjar. Den är inte öppen än så länge, men det står också hur många platser som det finns kvar i gruppen. Om jag nu vill veta mer om den här, ja men då klickar jag på gruppen och då får jag upp ett större fält där det finns mera information. Samma information som på tidigare sida förstås, vilken grupp det är, dag, tid, plats och huvudledare. Hur många platser som finns kvar. Och sen allmän information om gruppen som är bra att läsa på. Här ser du också priset för gruppen. Och är det så intressant för dig att den här vill jag boka in mig på? Ja, men då klickar du på logga in, för då behöver du nämligen logga in dig för att kunna välja den här gruppen. Stort lycka till och hoppas vi syns i någon av våra hallar till hösten.